Det här alltså. Det här. Hur förbannat irriterad kan man inte bli på det här? Du vet vad det är, va? Det är slinga till en sån här robotgräsklippare. Och i år så har det strulat jättemycket för oss. Vi har ett område där vi får ett fel som kommer och går hela tiden. Och vi har försökt med AM-radio, kabel, sån här felsökare och så. Vi har inte lyckats hitta felet. Till slut så ger man liksom upp med en sån här. Ja. Som tur är så hörde Motion av sig och ville att vi skulle testa deras Yuka. Det är en gräsklippare som kör via GPS. Den har GPS-antenn här bak så den kan känna av positionen. Och inte nog med det. Uppe på huset så har vi satt en referensantenn, en punkt som hela tiden är stilla. Den här antennen, den vill ha satelliter, ha fri sikt till satelliterna. Och det vi har använt här, det är väggfästet som vi har satt fast i ett antennmaströr. Så dragit kabeln inuti den, ner och i detta fallet till en solcell som vi har monterat här uppe. Vilket betyder att vi inte är känsliga för åska och strömavbrott vad det gäller RTK. Och RTK när den fungerar så lyser den grönt där. Den lilla antennen under där är till för att skicka signalerna till klipparen. Och genom att använda GPS-positioneringen i denna och den här referensstationen och hela tiden kommunicera så kan den här klippa utan slinga på centimeter när. Någon har viskat till Motion att de där i Sundhult, de är trötta på sin automover och slingan där. Den här klippan som du ser framför dig, det är en klippare som klarar av att klippa ungefär 2000 kvadratmeter. Den har en lilla syster som är lite billigare som klarar 1500 kvadratmeter. I princip samma hårdvara, lite annorlunda mjukvara i den då. Den vi har fått att testa också, den har ett tillbehör här bak. Nämligen en uppsamlare så att man ska kunna samla upp gräset och den åker och tömmer det. Man kopplar in den här då. Så att då kan den själv åka till ett speciellt ställe och tömma gräset. Du kan också köra utan att klippa och samla upp löv. Nu har vi inte varit jätteintresserade av att köra med uppsamlaren i trädgården och så. För där vill vi att gräset ska stanna kvar som gödning. Sen har vi en hel del träd i trädgården. Så att framåt hösten så kan det definitivt bli aktuellt att samla upp det. Och på andra ytor så funderar vi också på att köra och samla upp. Men det tänker jag inte titta på mer i dagens film egentligen. För då vill vi köra utan uppsamlare. Så då kan man bara lätt haka av den här så här. Den har alltså en uppsamlare här in i en korg eller vad vi ska kalla det. Som den själv då fäller upp och tömmer på dumpningsplatser som du bestämmer i appen. För den här är ju då appstyrd. Och jag styr och ritar upp hela trädgården eller de ställena som du vill att den ska klippa på. Och de här områdena kanske innehåller träd eller rabatter. Och då kan du lägga en no-go-zone runt. Och du gör det med mobiltelefonen som fjärrkontroll. När du ritar upp så går du runt ytterområdena och runt de här no-go-zonerna. Och mellan områdena så kan du rita upp vägar som den ska använda för att ta sig till olika områden. Den här, när den har en sweeper-modul så får du också med ett extra batteri. Som du själv kan koppla in utan att behöva ta den till verkstad. Batteriet finns här under och är 4,5 ampertimmar. När man ska köra med uppsamlare så behöver man ha
extra batteri. Dels går det ju tyngre och så ska man köra den här borsten i uppsamlaren också. Om jag inte kör med uppsamlaren så är det trots allt så att då får den dubbel batterikapacitet, själva klipparen. Den använder alltså båda batterierna. Men hela grejen är ju att då att jag inte behöver lämna in den till en serviceverkstad för att göra det här bytet. Utan här under så finns det ett batteri och jag ska nu koppla in ett nytt batteri som skruvas fast. Kom det med ett grässtrå där? Det var väldigt typiskt det. Ska man inte ha i klippan, det ska vara under klippan. Här är det är ju ganska lätt för det är kontakter så det går inte att koppla fel. Och riktiga väderförseglar och sen så skruvas batteriet fast i chassit där så. Så här har vi två lediga kontakter och de är nycklade så de går inte att sätta på fel håll. Och sen ska batteriet ner här. Men så kan man bara skruva fast det här. Och då har vi gått från 4,5 ampertimmar till 9 ampertimmar på batteriet. Fördubblat kapaciteten. Det tycker jag är rätt snyggt att du som användare har möjlighet att lätt byta batteri i själva klipparen. Vi kan jämföra dem lite här med varandra. De här två varianterna. De är inte jätteolika stora i storlek. Möjligen att Automowern känns lite större än den här. Kanske för att den inte har de här hjulhusen bak och så. Här så är ju hela chassit rör sig mot den här delen i mitten som känner av när den krockar då. Medan här på Jokan med Motion så ser man att det är ett litet spår här att det är den delen som rör sig. En annan skillnad är att 430X som detta är inte har kameror som denna har. Den har två kameror och en liten vindrutetorka för att hålla ren framåt. Sen har den en kamera bakåt här också. Den här klipparen har också en regnsensor som ska känna av när det regnar så att den inte klipper då. Ingen lucka eller så här för att komma åt de få kontrollerna som finns här. Utan man ställer in allting med, via appen annars. En rejäl stoppknapp på den precis som på Husqvarnas. Ja, den här 430 den har ju en elektrisk motor som styr klipphöjden där du ställer klipphöjden. Den här så har man en manuell justering som man måste vrida på. Nu är det ju så att vi ställer in höjden på en nivå i denna. Det är ingenting man ändrar sådär jätteofta så det är ju inte någonting jättestort. Sen kan det ju vara så att man skulle vilja ändra höjden på olika områden när man klipper. Då hade det ju varit skönt att den gjorde det automatiskt. Men i så fall så får man gå på Motions storebror här, eller den större modellen, Luba 2, som är en fyrhjulsdriven klippare som är större. Och den finns i varianter som klarar upp till, tror det är 10 000 kvadratmeter i olika steg. De har 500, 1000, 2000 eller något sånt, 5000 och så. Ja, ett antal olika varianter på ganska stora ytor. Men som i grunden är samma som denna. Men klarar då betydligt brantare backar och eländigare terräng. Men jag måste säga att jag har provkört nu den här ett tag och den tar sig fram väldigt bra. Och kanske beror det på om vi tittar på hjulen på den här. Jämfört med den här Husqvarna. Så är det ju olika bredd på hjulen. Så det är klart att den här tar sig fram väldigt bra. Den här är tung. Nu sitter det ju ett extra batteri. Men all vikt känns liksom som att det sitter mer eller mindre i bakaxeln på den här. Så kanske det är i denna också. Jag vet inte riktigt. Men jag känner nästan jag borde väga dem. För det känns nästan som att denna är tyngre här faktiskt. Någonting som
Man kan tänka, nu har vi haft denna ett par år. Och här bak så finns det ett handtag för att bära den. Men på vår så har det knäckts. Vi har fått dra loss den och bära bort den när den har fastnat så många gånger. Så det här handtaget har faktiskt knäckts. Det här handtaget känns jättemycket mer rejält. Helt annan byggkänsla. Det här känns väldigt plastigt. Tidigare så hade vi den gamla modellen av en automower som det faktiskt inte stod Husqvarna på, utan det stod Electrolux på den, för det var en tid då robotdammsugare och gräsklippare ansågs vara samma sak i Husqvarna-gruppen där. Men den fungerade suveränt. Jag tror vi skaffade den 2005 eller någonting sånt, 2005-2006 någonting, och körde fram till ett par år sedan när vi valde att byta upp den till denna som har GPS-positionering på så sätt att den, man vet var den finns när den kör fast och så. Sen kan jag tycka att det är rätt smidigt, har jag upplevt nu, att man kommer åt och kan rengöra hjulen och så, om det är, har varit att den har kört lite i blött gräs och så. Tittar vi under till från andra hållet så har ju den här använts flitigt och är skitig. Men här ser vi ju att den har ju en knivdisk här med en hasplåt under. Här är knivar som trillar ut ifrån den här knivdisken här när det roterar. Man vet ju också att den vänder håll. Ett tag så klipper den åt ena hållet och så vänder den och klipper åt andra hållet. Det är lite skillnad mot den här. Som har två diskar under. Totalt med sex knivar som gör att du får en rätt så bra klippbredd. Och istället för den där hasplåten så har den skyddsrails här, vad ska jag säga. Pinnar som gör att den ska hålla sig från marken. Noterar också att den här har två hjul här fram. Medan denna har ett hjul. Och det här hjulet ligger ju i mitten. Som gör att det får vara en ganska rejäl kulle för att det ska gå emot här i mitten. Även om det inte är sån här stag. Här. Det här bordet rör sig, hela bordet, om ni ser det där. Att det, så att när man ställer höjden så den följer liksom marken, hela klippbordet på ett bra sätt känns det som. Här har du inte på samma sätt, utan här är det, den är ju stel till egentligen hela den här enheten som är fast. Det är ju den här enheten här som rör sig. I förhållande till själva karossen då, för att känna av om man kör emot någonting. Kameror på denna gör att den kan känna av om det finns tillfälliga saker som är i vägen. Tänkte vi skulle göra ett litet test. Den har ju kameror, den här. Vad händer om det kommer en liten igelkott plötsligt? På gräsmatta. Vi kollar. Nu har vi kört att den kör på lite hårdare just nu den första gången, för vi har haft riktigt högt gräs. Och för att den inte ska uppfatta det som ett hinder så har vi ställt in så att den är mindre känslig. Nu kommer vi att ställa om den så att den blir mer känslig när den har fått klippa av området. Den här kör slumpmässigt över området medan den här kör fram och tillbaka och klipper av ett område. Så det blir ju en randig gräsmatta. Vissa gillar det inte, andra gillar det. En fördel är att det blir liksom ganska effektivt att man vet ungefär hur lång tid det tar för att få hela gräsmattan klippt. Sedan kan du välja att få klippa den först åt ena hållet och sen åt andra hållet så att det blir ett schackmönster. Och man kan ställa hur mycket de här klippzonerna överlappar. Så nu när vi har haft långt gräs på vissa områden så har jag satt med mycket hög överlappning.
så att den verkligen klipper av det. Och sen så kan man justera lite klippvinklar och så. Men det finns ingen helt slumpmässig klippning än med denna. Och så kan man välja om den ska klippa ytterkanterna först eller efteråt. För att den kör fram och så vänder den fram och tillbaka så här. Och så som vi hade inställt då. Sen efteråt så kommer den och kör två yttervarv som den klipper av ytterkanterna där. Finns också möjlighet att ställa in hur den ska svänga. Det finns en nollsvängning som betyder att den kör ena hjulet framåt, andra bakåt, så den svänger på platt. Vi har valt att göra den lite mera multisväng som den kallas. Och det, jag tycker det är en fördel för att det är mindre risk att den fastnar och slirar, känns det som. Om den får möjlighet att köra fram och liksom göra en rörelse fram och tillbaka samtidigt som den svänger. Och den har varit fantastisk på att ta sig loss ifrån när den märker att den är i en terräng som inte passar riktigt, utan då den har löst det mesta faktiskt. Väldigt imponerande. Vi har haft något hål här i trädgården efter att vi flyttade en gungställning där det hade varit en bräda i marken där den fastnade. Men jag är mycket imponerad över hur den här faktiskt tar sig fram. Den är ju ny. Den är inte lika etablerad som Husqvarna som har funnits hur länge som helst och som har uppdaterat sin, eller utvecklat sin mjukvara i många, många år. Det kanske är en fördel. Det kan ju också vara en nackdel med att man inte blir lika snabbfotad. Här finns en väldigt community kring det här där det kommer åsikter och det kommer uppdateringar. Ibland så kanske någon uppdatering kommer för snabbt så att det blir något följdproblem. Men de löser det ganska snabbt efteråt. Mamotion säger i sin reklam att det ska ta ungefär 18 minuter att komma igång och börja klippa. Och det kanske inte är fel. Framförallt för de som faktiskt läser manualen innan de sätter igång. Eller titta på någon av alla dessa tutorial-videos som finns för den här klipparen. Så är det inga problem att komma igång. Bara man ser till att få referensantennen så att den har fri sikt. Och att den sitter på ett sådant sätt så att du kan prata med klipparen över hela det området där du tänker att klippa. Och det är också en fördel om du har en ordentlig wifi-uppkoppling. Jag vet att vissa har haft problem när det har varit, du har ett nätverk som ligger och kör på både 2,4 GHz och 5 GHz. Att det ibland kan vara svårt att få den att ansluta. Nu hade vi inte alls det problemet hos oss. Vi kör med Ubiquiti-grejer, Unify, på hela vårt nätverk. Och det var bara att tuta och köra så att det gick väldigt snabbt att komma igång med det. Men då gör det också att man hela tiden kan följa den i appen. Och med två kameror så kan du faktiskt plocka upp och se den klippa live ifrån din telefon. Vad den är för tillfället. Jag var lite osäker på om hur den här skulle klara av att klippa här i Sundhult. Både i vår egen trädgård. Vi har en undantagsstuga där vi som ligger i anslutning. Det är nästan samma trädgård som vi också vill klippa. Och sen har vi ett område bortanför vår laggård som vi vill klippa också. Där vi med den här Husqvarna-klippan har flyttat den dit själv. Och vi har haft en laddare uppe i trädgården och en laddare där nere. Och så två skilda slingor. Nu puttar vi väck den och så kör vi bara med den här. Och det som är roligt med denna, det är att den kan faktiskt gå ifrån trädgården där vi har satt laddstationen nu. Runt hela ladan och gå ner och klippa det området på andra sidan. Men det tog inte lång tid att mappa upp i kartan nya områden och dela in det i olika områden så att vi kan klippa olika delar där runt våra odlingar. Sen så kör den runt ladan och så upp hit igen. Och det har vi testat att göra och är imponerad från vår punkt där vi har RTK:n, den här referensantennen, till den bortre begränsningslinjen så tror jag att det var ungefär 130 meter ut till den begränsningslinjen. Och det var inga problem att mappa upp
hela det området. Ska ju säga det att nu har vi en wifi-punkt också som täcker det området där. Jag vet inte om det hjälper till att det ska fungera så bra även så långt bort. Någonting som är helt fantastiskt är hur den klipper utanför vår växthustunnel. Där vi har klippt manuellt. Men det är ett sånt område som man liksom inte hinner med att dra fram den manuella gräsklippan. Men där har den här också klippt. Och jag sa det till Memotion när de hörde av sig och frågade om vi ville testa det. Att egentligen så skulle vi behöva en gräsklippare som klarar mer. Och den här klarar då ungefär 2000 kvadratmeter, kanske lite till. Men sen får man gå upp på en deras modell som heter Luba 2. Alternativet är att köpa en till sådan här. Grejen är att när man köper en sån här så ingår i den här referenspunkten, antennen och så. Den här finns ju i nyare varianter med referensantenn och så också. Men är betydligt dyrare än den här varianten. Hoppas att de kan hålla det priset de har ut i handeln. Nu har vi fått den här skickad till oss för att testa. Så det är ju, vi kan se det som att det är ett sponsrat avsnitt på det sättet. Så vi har inte betalat någonting för det. Men vad den kostar just nu så är den väldigt prisvärd tycker jag. Och man behöver ju inte köpa den med den här uppsamlingsenheten. Det kan man komplettera med sedan. Du kan ju också då välja en 1500 kvadratmeter istället för 2000 kvadratmeter beroende på dina behov. Hittills har vi mappat upp någonstans 2000 kvadratmeter som vi klipper med denna. Och det är rätt rejäla områden trots allt. Memotion har en webbutik, en europeisk webbutik där man kan köpa den direkt ifrån. Jag lägger med en länk till Memotions europeiska webbshop där du kan köpa en sån här klippare. Och vill du får du gärna använda den speciella länken som ger oss en liten kickback så vi får en slant från Memotion om du väljer att använda den länken när du handlar från den butiken. Det finns också återförsäljare i Sverige. Datanova uppe i Göteborg är generalagent i Sverige för den här. Vilket också betyder att det finns support på svenska att få. Om man så önskar så kan man titta åt det hållet. Annars så tycker jag det har varit väldigt roligt med de officiella grupperna på Facebook kring Memotion. För där skriver alla på sitt modersmål. Så där blandas engelska, franska, tyska, spanska, alla språken, svenska. Allting är en enda röra i de här trådarna. Och så använder man översättningsfunktionen i Facebook för att förstå konversationen. Vilket är ju ett fantastiskt sätt att använda internet på och utbyta erfarenheter och kunskap kring de här klipparna. Men som sagt var, Datanova uppe i Göteborg är svenska generalagenter. Så det finns att få, de har även ett svenskt forum, en svensk Facebook-support-sida för den här klipparen också. Sen finns det en rad andra återförsäljare i Sverige också, om du vill ha någon i närheten. Sen återstår det att se hur det går. Man vet ju aldrig, Husqvarna har ju funnits länge så där vet man att det finns reparatörer och reservdelar och så. De här är ju nya men det känns som att de är, när man tittar på hur den är uppbyggd och så att det är kvalitet så får vi hoppas att det kommer att finnas reservdelar och så utan problem i framtiden också. Nu när vi har kört den här någon vecka här i Sundhult så måste jag säga att jag är ganska imponerad av den. Det har gått lätt att mappa upp trädgården, att rita upp hur trädgården ser ut. Både med yttre gränser och slänga dit sådana här no-go-zoner där den inte ska klippa. Vi har ju också haft möjligheten att klippa sådana områden som vi inte skulle kunna klippa tidigare. Dels för att man inte kan sätta ner slinga. Och dels för att områden som vi har fått bära klipparen till. För att det har varit, alltså det går inte att göra gångar dit. Med den här så kan vi mappa upp en väg, göra en karta där, och tala om att köra från det här området till det här området på det här sättet. Och så gör den det och så klipper den det området. Tidigare så har vi liksom fått bära klippan till en rondell till exempel framför huset och så. Här har vi ett område som ligger
på andra sidan vägen. Så har jag mappat upp ett område framför vårt garage. Så då kan vi köra hit den här klippan manuellt och låta den klippa av det här området och sen köra tillbaka den med telefonen som fjärrkontroll. Så vi får väl återkomma med fler tester på hur den här klippan uppför sig. Och har du frågor så ställ dem så vet vi bättre vad vi ska göra för film som skapar värde för dig. Som sagt, det finns många filmer som visar hur de plockar ihop den här och det är väldigt lätt. Vi får delar och bra instruktioner så det är ju inga problem. Det är helt underbart att ha en sån här klippare som klipper så bra utan att ha en begränsningslinje. Sen vad det står för märke på det, det vet jag inte om det har jättestor betydelse om det står Altomo eller någonting annat. Det jag vet är att den här Yuka från Momotion har motsvarat och överträffat förväntningarna. Speciellt terrängegenskaperna tycker jag, men det är nog att det är bredare hjul som kan ta sig fram och hur den är programmerad att lösa upp knuten ifall den slirar och lite så. Det känns som att de är på tårna och vill möta användarnas önskemål så gott det går på hur klipparen ska fungera. Så att det kommer säkert att hända väldigt mycket eftersom detta är en alldeles ny modell som precis är ute och har kommit ut. Så tror jag att vi kommer att se en ganska snabb utveckling mjukvarumässigt på den inom den närmsta tiden. En rolig grej då, det är att när den har fastnat och man måste sätta igång den så har man en powerknapp och den powerknappen den dör helt och hållet ibland, eller den stänger av sig när den har suttit fast under en längre tid och inte gör någonting, så stänger den av sig själv. Och då måste man trycka på powerknappen så lyser lysdioderna här och så piper den till att den är på gång att komma igång. Momotion är en tillverkare ifrån Hongkong där utvecklingen sker. Och jag vet inte om det är därför, men efter en stund när den verkligen har startat, då hör man någonting. Det låter som ett samurajsvärd som kommer upp, tycker jag är en liten rolig grej. Så nu är den här igång igen. Redo att arbeta åt oss. Med det så säger jag hej hej från Sundhult.